Hjärtligt välkomna till Kalmar FF med hjärtat studion. Förra avsnittet så hade vi boktips inför sportlovet och vi är kvar på samma tema. Det är nämligen så att vi ska få 5 stycken bokrecensioner här. Det är ju lite speciella dagar och vi har våra FF-spelare som kommer åka ut med böcker till alla våra fjärdeklassare i Kalmar kommun. Och vi ska snart hoppa igång med bokrecensionerna och till vår hjälp har vi bland annat Jan och Katarina och Yvonne från Kalmar slott Rotary klubb med i studion. Välkomna hit. Tack så mycket. Tack. Trevligt att ha er här. Vi tänkte vi börja med det här. Kalmar slott Rotary klubb. Vad är det egentligen, Jan? Ja, Kalmar slott Rotary klubb är en del av en stor internationell organisation som består av 1,2 miljoner invånare, medlemmar runt om i världen. Och vi jobbar på det viset, kan man säga, i två delar. Det ena är att vi träffas i våra klubbar, i mitt fall, i vårt fall, i Kalmar slott Rotary klubb. Vi träffas en gång i veckan, vi lär känna varandra, lyssna på intressanta föredrag. Det är den ena delen. Och den andra delen, det är att vi driver olika projekt för att göra världen lite bättre. Och om vi tar något projekt som är internationellt så jobbar vi med att utrota sjukdomen polio, där vi har varit väldigt framgångsrika under senare år. Ett annat projekt är att vi hjälper folk att få bra, friskt vatten där det saknas vatten normalt. Men vi jobbar också lokalt, som här i Kalmar, där vi driver olika projekt. Och ett av de projekten som vi driver sedan 5-6 år tillbaka, det är just Kalmar slott Rotary Clubs läslust till alla. Och i år är det lite speciellt, det är pandemi, men det är också på det viset att vi har hjälp av Kalmar FF. Just det. Som kommer att hjälpa oss på ett alldeles förträffligt sätt, tror vi. Härligt. Och Katarina ska berätta lite grann närmare om det här projektet Läslust till alla. Ja, det är 5:e eller 6:e året som vi gör det här stora projektet och det är fantastiskt roligt. Det går ut på egentligen att vi vill att alla barn ska hitta in i bokens värld. Vi tycker, eller vi vet, att har man språket så kommer man väldigt långt i livet. Och det blev ännu roligare i år då när Kalmar FF säger att vi står bakom det här. Vi tycker också det är viktigt med böcker och att läsa. Och då gör vi det här tillsammans. Det är ju fantastiskt. I år, vi brukar vara så i att vi från Rotary åker ut i alla klasser, träffar barnen, berättar om 5 olika böcker. Och sen lämnar vi, är man 25 barn i klassen så får man 25 böcker, 5 av varje. Och sen är det upp till klassen. Det är jättekul om många läser alla böckerna. Men man läser så många man vill och kan. Och sen har det varit ett halvår efter ungefär så har man fått möjlighet att komma till Kalmarsalen. Och Kalmarsalen är som en jättestor teater om ni inte har varit där. Och där har man fått möta författarna. Men nu är dessa coronatider så tyvärr så funkar ju inte det år. Men vi lovar om ni läser böckerna så ska ni få en hälsning av författarna på samma vis som vi inte kan vara ute i klasserna nu utan vi träffar er på det här sättet. Just det. Ja, det låter ju suveränt. Spännande att höra om Kalmar slott Rotary klubb och Läslust-projektet. Och Kalmar FF med hjärtat är ju såklart jättestolt över att få kunna vara en del av detta och hjälpa till. För att vi har ju tesen då att ställa om istället för att ställa in. Och det lyckas vi med här då. Så att det ska bli en härlig känsla när alla spelarna åker ut och lämnar böckerna till fjärdeklassarna. Jag lovar att de kommer bli glada. Ja, det hoppas vi också. Härligt. Då har vi fått höra lite om det. Och då tycker jag att vi hoppar igång med de här spännande böckerna. Vi har ju 5 stycken böcker. Och efter pausen så kommer ju bland annat Lukas och Erik också som är spelare då, att recensera lite böcker. Men jag tycker att vi börjar med Jan, din bok här. Vad är det för någonting som du har läst? Jag har läst en bok som heter Flykten till Amerika. Det är en bok som ingår i en serie, Amerika-äventyret. Den handlar om två syskon, Hedvig och Ingrid. Ingrid bor på en bondgård hos sin moster och morbror. På grund av hennes föräldrar är borta. Och hon trivs inte särskilt bra där och
Hedvig som finns i Amerika, i USA, har inte skrivit på flera månader till henne. Så hon börjar bli orolig över vad som har hänt. Så hon vill ta reda på vad är Hedvig, vad har hänt henne i Amerika. Och hon, som sagt, trivs inte särskilt bra på bondgården, för de behandlar henne illa där. Så hon ger sig iväg till Göteborg, och där upptäcker hon, för att ta en båt över till Amerika. Båt är det som gäller, för det här, den här berättelsen utspelar sig för 100 år sedan, under första världskriget. När hon kommer till Göteborg så inser hon att en biljett är ganska dyr, men som tur var så har hon en brosch som är ganska värdefull. Och den kan hon använda för att få tag i en biljett. Sen går hon ombord på den här båten, och där träffar hon människor som hjälper henne, och hon träffar människor som inte hjälper henne utan istället försöker utnyttja henne på olika vis. De drabbas av kriget genom att de får se en ubåt, och en båt sjunker in till dem. Ganska spännande, både runt omkring och just det här, det lilla som händer Ingrid. Och boken slutar med att Ingrid går i land i New York, och sedan så kommer hon att börja leta efter Hedvig. Men det är en annan historia, för det kommer i nästa bok sedan. Oj, vad spännande. Det finns ju fler delar där. Jag blev så sugen på att fortsätta. Man blir verkligen sugen på att fortsätta den här. Och boken är lättläst, spännande, 150 sidor. Det är inga bilder, men det behöver ni inte vara oroliga för. Den går att läsa ändå. Väldigt bra bok, tycker jag. Härligt, mycket spännande. Då hoppar vi vidare till Katarina. Jag har med mig en bok som heter Den riktiga solen. Och den är skriven av en författarinna som heter Peymane Molatsej. Och den är också väldigt spännande. Lättläst, och det är ganska stor text i den. Inga bilder, men väldigt viktig. Och det är nog en bok som ni faktiskt kan ta och diskutera lite i klassen också. Det handlar om en kille som heter Salman. Och Salman ska äntligen få åka på semester, solsemester, med sina föräldrar. Han tycker att alla hans kompisar har flugit någon gång. Alla har varit på semester. Och nu har de bokat en resa till Spanien. Men precis när de ska åka, bara några dagar innan, så kommer pappan in till honom och säger att tyvärr, vi har bokat resan. Och han blir ju så. Alltså, det finns ingenting i världen som kan gå upp mot detta. Men då är det så att pappan har en syster i Baluchistan, och det ligger i sydöstra Iran. Och hans syster som är kvar där har jätteproblem, och de måste åka dit och hjälpa honom, eller pappan ska åka dit. Det är så att hennes man i Iran där har blivit mördad i fängelset. Och nu är ju hans syster kvar, och hon har två små barn, och hon kan inte försörja dem. Så pappan måste ner och försöka hjälpa till så barnen åtminstone ska kunna gå i skolan. Och Salman är ju så besviken, men det visar sig faktiskt att föräldrarna tänker om och tar med sig både Salman, och så både mamma och pappa och Salman får åka då till Iran. Och han får träffa sin släkt för allra första gången. Och det är väldigt spännande, väldigt annorlunda mot det i Sverige. Och jag tänkte bara jag ska läsa en liten sida här så ni får. Och det är precis innan när de ska åka. För mamman tycker ju vi kan åka dit en dag när det blir fred och demokrati. Men vi glömmer ju ibland att du har blivit stor, säger mamman. Din faste behöver vår hjälp nu. Vi har inte kunnat berätta det här för dig, men din fastes man, du vet Hamid som vi har pratat så mycket om. Ja, vad är det med honom? Han blev dödad i fängelset, och nu är din faste helt ensam, och därför behöver hon din pappas hjälp. Självklart är vi alla ledsna. Men din faste situation är så akut. Hon är ju helt förkrossad. Hon kan inte försörja sina barn. Och dina kusiner har ju ingen annan. Så din baba måste hjälpa dem. Men vi då, säger jag. Men vi klarar oss, Salman. Vi har det bra här, säger hon. Men jag vill ju resa till Spanien med dig och pappa, nästan viskar jag. Hennes blick får mig att skämmas lite. Dina kusiner behöver oss. Magol, den äldsta flickan, hon är mycket begåvad och hon vill bli läkare. Hur gammal är hon, frågar jag och pillar på fransarna.
Hon är lika gammal som du, snart 12 år, och hon har aldrig fått gå i skolan, men hon har ändå lärt sig läsa och skriva. Kan du tänka dig det? Och så åker de dit och det blir väldigt spännande och väldigt farligt. Det här är en mycket bra bok. Då hoppar vi vidare till Yvonne. Vad har du läst för något spännande? Jag har läst en bok av Martin Järn. Han har skrivit flera böcker och varit med och gjort filmer också. Den här serien innehåller 3 böcker och den första boken heter Spökjägarna. Den handlar om Holly och hennes lillebror som får flytta till deras faster när deras pappa blir sjuk. Och de hamnar i en liten stad som heter Vilaholm. Många tror att det finns spöken och flera barn har försvunnit. Det finns en spökklubb också som några killar startar. Och Holly tycker de här verkar jätteknäppa och fattar inte alls vad de pratar om. Men till slut så börjar hon fundera också själv om det faktiskt inte finns spöken. Så jag tänkte läsa lite. Boken har ungefär 250 sidor, men det är stor text. Det är inga bilder. Kolla här, Holly. Jag tittade snabbt upp. Elvi var en sån där unge man inte kunde släppa med blicken en sekund utan att han hittade på något skit. Man liksom nös och så dinglade han i en byggnadsställning. Det gällde att hänga med. Han stod på andra sidan rummet, pekade på en anslagstavla på väggen. Ser du? Jag reste mig och gick bort till honom. På anslagstavlan hängde ett foto på en flicka med svart kort hår och gröna ögon. Försvunnen stod det med stora bokstäver under fotot. Flora Lindell, 8 år. Har någon sett henne? Elvi vände sig mot mig. Vad tror du har hänt? Hans röst darrade. Typiskt Elvi. Helt tufft när han läste om sånt där i sina böcker, men i verkligheten blev han rädd för sin egen skugga. Kom och sätt dig, sa jag och började gå tillbaka till bänken. De tog henne. Jag stannade upp, snörde runt. Det var pojken med lockarna som sagt det till Oliver. Hans vithåriga kompis nickade. Precis. Vilka då? Frågade Elvi. De. Oliver fortsatte med sänkt röst. Spökena. Elvi flämtade till och vände sig mot mig. Hörde du? Jag suckade. Sluta. Spöken finns inte. Det är klart att spöken finns, Oliver bestämt och la armarna i kost. Ja, klart spöken finns, upprepade den vithåriga och armarna i kors, men utan att lyckas se lika bestämd ut. Oliver viftade till honom i bakhuvudet. Det var ju det jag sa, och nu är det jag som säger det. Men hur större får man vara? Oliver tog ett grepp runt en annan pojkens hals och bottade ner honom på marken. Sluta härmas. Jag himlade med ögonen. Det här kände jag igen. Killarna i Villaholm var precis som killarna i min klass. Idioter. Okej, jag ska sluta, kvällen vithåga. Då släppte Oliver taget och tittade upp på mig. Som sagt, spöken finns. Den här är jättespännande och handlar... det finns spöken. När man har läst den här boken så inser man det. Den är lite läskigt skriven men också väldigt rolig. Ja, det låter läskigt och spännande, som du sa. Ja, vad bra. Jag tänkte på en sak. Eleverna i fjärdeklassarna har ju fått sina böcker nu. Och hur funkar det egentligen? Jan, vill du berätta lite kort om hur funkar det i klassen? När man, hur delar man upp böcker och sådär? Ja, det är ju någonting som egentligen vi i Rotar inte riktigt lägger oss i. Utan det där ser ju olika ut i de olika klasserna. Ja. Det är ju lärarna och eleverna tillsammans som bestämmer hur de ska använda böckerna, hur de ska de läsa dem allihop eller några stycken, ska de prata av dem, om dem, ska de skriva någon uppsats till exempel eller någonting sånt där. Så det, jag tror att det ser rätt olika ut i klasserna. Det viktiga för vår del är ju att man läser åtminstone någon bok, för vi tror att läsning och läsförståelse, det är en viktig nyckel till vuxenlivet. Absolut. Och det står vi ju bakom också, Kalmar FF med hjärtat. Det är ju därför vi har tagit fram de här snygga hoodiesarna. Ja, fina. Där vi säger att läsning är coolt, för det är det ju. Mm. Härligt. Vi ska ju klippa lite här för att vi ska få in 2 FF-spelare. Isak och... Lukas och Erik. Så därmed så får jag tacka så hemskt mycket för att ni var här i studion idag. Och så framförallt ett väldigt stort tack för att ni har det här projektet, Läslustprojektet, då, för 5:e eller 6:e året i rad, det vet vi inte. Men det är ju fantastiskt mycket värt för fjärdeklassarna då. Så att vi är glada att få vara en del av det och hjälpa er att få ut de här böckerna då.
Stort tack. Tack själv. Tack. Tack själv. Tack själv. Då är vi tillbaka efter pausen här och vi har nu fått med oss Erik och Lukas in i studion. Välkomna hit. Tack så mycket. Tack ska du ha. Det börjar närma sig premiär. Hur känns nerverna, Erik? Ja, det känns som att det börjar närma sig. Nu har ju inte jag varit så himla mycket ute på planen som jag önskat. Men även fast man är inne på gymmet så känner man att en viss anspänning närmar sig, tycker jag i alla fall. Lukas kan säkert svara bättre på hur det ser ut ute på planen. Men jag upplever i alla fall att det är en spänd förväntan som finns, absolut. Härligt att höra. Och Lukas, vilket säsong är du inne på nu i Kalmar FF? Vet inte. Nej. Jag tappade räkningen för någon säsong sedan. Ja, okay. Men det tror man på. Ja. Säsongerna går. Men tionde blir det nog, ja, faktiskt. Häftigt. Så, sen har det varit två säsonger på lån däremellan också. Men 10 år i Kalmar har det blivit. Ja. Så, ja, det är imponerande. Ja, faktiskt. Det är väldigt stolt över. Ja, det förstår jag. Kul. Och ni är ju lite förebilder också för fjärdeklassarna idag. Ni har ju läst böcker och ni är ju väldigt snygga förresten i de här nya hoodiesarna vi har. Ja. Och läsning är ju coolt, eller hur? Absolut. Och det är det vi försöker förmedla till barn och unga i Kalmar kommun och regionen här, att läsa mer är bra. Så jag tänker så här, vi har ju haft 3 recensioner och ni har ju läst en varsin bok också. Erik, jag tänker att vi hoppar igång med din bok där. Vilken är det du har läst? Vi hoppar rakt in här. Ja. Jag har läst en bok som heter Salamandergåtan. En spännande bok med en häftig dramatisk avslutning skulle jag sammanfatta den som. Det handlar egentligen om 3 vänner som bor på en ö tillsammans med sina föräldrar och driver ett pensionat. En dag så spolas en död man upp på stranden. Oj då. Och boken handlar om att de här vännerna får veta allt mer om den här personen och ligger egentligen steget före polisen hela vägen. Och till slut så blir det som sagt en dramatisk upplösning och den är absolut läsvärd. Och jag skulle väl säga att boken riktar sig till de som gillar spänning och mystik och lite av en cliffhanger för de som är intresserade. Ja, det låter riktigt bra. Mm. Ja, väldigt spännande. Mm. Ja. Härligt. Kul. Lukas, vi hoppar vidare till dig. Ja, min bok var nog något snällare men också väldigt bra. Mysterieklubben av Patrik Bergström och Filippo Vanzo. Och den handlar om Amanda och hennes familj som de flyttar till en ny stad. Och Amanda, hon är inte så pigg på det, bör på ny skola och ja, ny stad och sådana här grejer. Men när de väl kommer till det nya huset så upptäcker de att det är ett rätt speciellt hus. Upptäcker en hemlig dörr bakom en av väggarna. Oj då. Till exempel på hennes rum som då leder upp i ett hemligt rum. Som då boken också heter, Mysterieklubben och det hemliga rummet. Ah, okay. Och sen så träffar hon en vän då som heter Carl och bildar då den här mysterieklubben. Och i den här staden de har flyttat till Vilunda så händer en del mystiska saker under tiden. Så spännande bok. Jag tyckte själv den var rätt kul att läsa. Även den kan rikta sig till en 3:e, 4:e klass någonstans där. Så, och det är en bokserie också så det finns flera böcker i samma serie som har kommit, så finns många mysterier som man kan följa. Ja, just det. Amanda och Carly. Det låter ju riktigt bra. Härligt. Stort tack för att ni ville vara med och recensera de här böckerna. Ja, och vi hoppas ju att det blir väldigt spännande för alla fjärdeklassar nu att läsa de här böckerna. De får ju 5 stycken böcker i varje klass och så får de då läsa de här när man hinner och så. Så att och vi är ju som sagt väldigt tacksamma för att vara en del av det här projektet tillsammans med Kalmar Slotts Rotary-klubb. Och jättekul att ni A-lagsspelare verkligen har tagit er tiden och åkt ut till alla skolorna och delat ut de här böckerna. Så att det är en viktig insats som vi tillsammans har gjort här. Så med det sagt så återstår väl egentligen bara att hålla tummarna för en bra allsvensk premiär, tycker jag. Tack för det. Tack så mycket. Tack så mycket.